Nej men hej! Tjena allihopa och välkommen tillbaka till Livet med kanal! Alltid så ansträngande att säga hej. I dagens video hade jag tänkt att jag ska visa saker som ni inte visste fanns på min kropp. Jag förstår inte varför man skulle vilja göra det här, men jag gör det för att jag förstår inte. Och det är inte jättemycket grejer man har på sin kropp som kanske ni inte vet. Sådär. Eller så är det det. Jag hoppas att ni ser att jag liksom sitter på toaletten. Alltså jag sitter inte och kissar eller vad. Jag sitter, ja. Jag ska ta en dusch. För jag har precis gymmat. Och då tänkte jag visa första grejen. Då kan jag börja med att klä av mig så här. Alltså jag bryr mig inte om ni ser så här nu. För det här är ju lagligt, eller? Det jag ska visa, det är en tatuering som jag har som jag faktiskt inte har visat för er följare. Jag har bara visat den för typ så här närmsta vänner och pojkvän. Och det är en tatuering på min tutte. Jajamän, ni har rätt. Och ni ska få se den nu. Okej, här kommer den. Ser man bra? Det är en hand. Jag gjorde den hemma hos en tjej som heter Olivia med Signe. Och vi bara, vi ska tatuera oss, vad roligt. Och hon bara, jag vill ha en hand. Och så sa jag bara, men gör det med tutten du, vad roligt. Och så ja, jag har en hand på bröstet. Det ska bli så kul för att när jag om jag får barn och mina bröst växer, då kommer ju handen växa. Så hur ska det bli? Nu ska jag ta en dusch och så ses vi efter. Och så kommer jag berätta nästa grej. Bara en bonusgrej till jag vill tillägga nu innan jag går in i duschen. Jag tappar så mycket hår att man kan tro att jag är sjuk. Alltså kolla här nu. Ser man bra? Ja, ni fattar. Alltså det är ju... Och jag kan typ så här fortsätta dra, tror jag. Det var mer en äcklig grej sådär. Okej, nu har jag tagit en dusch och jag ska visa en muskel på min kropp som... Alltså jag tränar aldrig den muskeln. Och det är sån här muskel som killar vill ha. Ändå ser jag så jävla biff ut i den. Så jag kan, alltså, jag kan inte förstå. Okej, här kommer den. Jag måste ändå ha spegeln så att ni kan se lite lättare. Okej. Den är här. Alltså, vad är det här? Alltså, det här, jag ser ut som en man. Alltså, om jag skulle bara... Nej, men alltså, jag blir så här, har folk det här? Eller är jag typ duktig på att vinkla upp det bara? Alltså, om jag känner det här, då är det ju som att det är en jävla redig muskel här. Vad är det jag har... Alltså, jag tränar inte... De här så mycket. Vad fan är det här? Nej men, det är så jävla kall. Alltså det är så här män bara, jag har de där musklerna som man ser så krallig ut. Är det någon mer som har den här muskeln? Alltså alla har ju muskeln, men är det någon mer som har... Eller ni kanske inte ens håller med, ni kanske inte ens ser biffigt ut. Jag tycker det ser helt stört. Ah, ja. Okej, nästa sak är en grej på min tunga. För er som inte visste det, för er som inte har följt mig så länge, så har jag haft tungpiercing. Jag slänger in ett litet klipp här om när jag tog den och hur svullen min tunga var. Jag tror inte jag kan prata bättre. Och det ser inte bättre ut heller. Ja, tungan är vit. Vit. Färgen vit. Jag kan inte säga vilket. Ja, jag kan länka klippet ner i beskrivningen om ni vill se hela. För att det är faktiskt väldigt roligt och intressant om man vill ta tungpiercing. Hur det läkte och allt sånt där. Jag tog ur tungpiercingen i ettan på gymnasiet. Alltså ganska fort efter att jag tagit den. För jag kände så här att den fastnade i gaffen när jag åt. Och fan, nej det var inte nice. Men jag har ett R kvar. Och jag vet inte om man kan se det så bra. Men vi ska se om man kan se det. Aha. Det är liksom ganska långt fram. Här. Kolla nu där jag pekar, där är det. Här. Kan man se? Det är som så sprickigt typ. Ja, det är sånt man får ta när man liksom gör tungpiercing när man är ung. Gud vad gott det ska bli med en kopp kaffe! Ja, det gillar jag! Nästa grej på min kropp är en leverfläck. Jag har ganska många leverfläckar har jag märkt. Som är liksom outgoing. They are very extrovert liksom. De vill ut och visa sig och sådär. Jag är ju en tjej med många leverfläckar, alltså generellt. Ni ser mitt ansikte, alltså jag vet inte hur mycket man ser sådär. Men jag har ganska mycket så här. Jag har ganska många på benen, lite så här på magen och så. Men det här är en leverfläck som står ut så mycket.
Och ibland kan man bli lite så här: bitch, is it hudcancer? Och what the fuck is going on there? Men den, jag har kollat upp den några gånger och den är okej fortfarande. Så att, nu ska ni få se. Ser ni? Kolla på den här. Alltså ni ser, den är liksom så jävla utåtstående. Alltså, och det är så man kan typ dra i den. Jävla konstig grej! Och den är så här. Den har varit typ hela livet. Alltså en liten plupp bara som typ som man typ kan dra i läsan. Alltså jag funderar typ om man ska ta bort den. Men så tänker jag så här, den gör mig till mig. Vad vore inte Lovisa utan en brun fläck som sticker ut så där? Och vore ingenting. Mm. Jag vet att det är ganska normalt på sådana där, men jag ville bara visa det. Ah, jag sitter ute och solar lite. Alltså fy fan vad skönt väder. Jag dör för solen. Nästa grej är en grej på mina fötter. Och inte så här att jag har någon speciell sak på fötterna. Det är mer hur min fot är formad. Så okej, den är ganska äcklig nu. Varför ska jag göra det här nu när den ser äcklig ut? Min tå bredvid stortån är längre än stortån. Alltså ni ska få se. Kolla på det här. Ser ni vad konstiga tår jag har? Alltså... Ser ni? Den är liksom, den är så jävla lång. Och den här är böjd. Nej men gud vad lång, det ser ut som värsta larven, kolla. Det var en grej, och sen så lägger vi också till en till grej nu här då, som är en till leofläck. Alltså så tråkigt egentligen med leofläckar sådär, men det är såna jag har typ överallt. När vi ändå är på fötter, då är nästa grej en leofläck under min fot. Där. Och det är inte en sån där leofläck som jag visade er förut som man kan ta tag i och dra lite ut. Den här... Den är helt, det är verkligen bara som att det är en fläck i huden. Ser ni där? Så jävla härlig fläck. Den gillar vi, vet du. Betyder typ inte det någonting? Jag har hört att det ska betyda någonting när man har en leverfläck under foten. Att man typ ska bli rik eller något sådär. Det är någonting det betyder. Kan inte ni kommentera om ni vet? Okej, sista två grejerna tänkte jag berätta nu. Och det är... Jag har en väldigt märklig grej på min kropp som jag inte förstår. Just nu är den inte aktuell. Men den är aktuell väldigt ofta. Här inne, i ögonvrån liksom. Här kan jag ibland trycka så här. Och så låter det så jävla konstigt. Alltså det är så konstigt. Och ibland är det bara på den. Och ibland är det bara på den. Och nu... Alltså, nu är det ingenting. Jag fattar inte vad det är. Det har ju någonting med att det blir luft här emellan. Och så kanske man är lite täppt eller vad fan som helst. Men det är så konstigt. Jag brukar sitta så här i sängen typ bredvid Emil och bara... Emil... Han bara, fy fan verkligen. Alltså, så konstig grej att det är så här, att det kan låta här inne. Är det någon som känner igen sig? Är det någon som har likadant? Vad fan? Och sista grejen nu då. Det här är en grej som jag har komplex för. Fortfarande väldigt mycket och sådär. Och det är mina armar. Jag har ju det här... Jag vet inte, filaris pilaris, någon jävla latinsk sjukdom där man har knotter och porer på hela armarna. Och jag har ju, i och med att jag har det också, så har jag en psykisk sjukdom. Jag har självdiagnostiserat mig, vad fan heter det? Jag har ju lagt en diagnos på mig själv. Som heter dermatillomani. Och jag är helt säker på att jag har det här. Det finns ingen chans att jag inte skulle ha det här. Och det är att man kan inte sluta sitta och pilla och klämma och skrapa och riva. Och jag gör det. Jag kan sitta flera timmar. Så det har gjort att jag får mycket ärr. Ni ser här, och ni ser att jag har typ så här sår på armarna hela tiden. För att jag kan inte sluta. Så att, ja, ett alternativ är att tatuera över hela jävla armen. Alltså jag vet inte hur bra man kan se. Man kan se är här, vita prickar överallt. Och det är för att jag liksom... Jag pillar liksom. Och jag blir också väldigt röd lätt om jag pillar så här. Så det är en... Vad heter det? Ett komplex jag har för mina armar. Så att väldigt ofta så vågar jag inte visa armarna. Eller så här, inte att jag inte vågar. Jag är ju väldigt så här, jag skiter i vad folk tycker. Nej, mer typ så här, när jag blev tillsammans med Emil till exempel. Då var jag så här, kolla inte mina armar. För att jag tyckte det var så här. Någon jag verkligen älskade. Jag var rädd att han skulle tycka att det var ful typ. Och så här, tycker jag var konstig som inte kunde låta bli att peta. Så det blir R. Och jag... Petar dagligen, jag försöker, alltså jag kämpar så mycket med det här. Jag har hållit på sedan jag var 11. Kan ni fatta det?
10 år har jag pillat mina armar. Och jag, det är inte att jag orkar gå till en jävla... Alltså jag gick till psykolog en gång och vi skulle börja med KBT och sådär. Men sen så bara, jag pallar inte. Alltså jag orkar inte ha ett till problem. Det är så jävla, ja. Tack för att ni har kollat på den här videon. Och glöm inte att likea och prenumerera om ni inte gör det. För att, alltså, jag märker hur jag liksom... Subscribers och sådär bara sänks ner. Och jag blir så här, jag ligger på 300 000 nu. Hur jävla länge då? Alltså 2 år eller? Jag vill komma uppåt. Det skulle vara kul att typ få så här 310 000. Varför får jag inte det? Prenumerera! Jag säger bara det. Va? Vi hörs i nästa video. Puss och kram. I love you. Hej då! Yeah, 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 yeah.